Jo. Men det går... Du har magrat. Gustav. Jag är med barn igen. Vilken underbar överraskning, käraste vänner. Varför har du inte sagt något? Du hörde ju aldrig av dig. Kan vi inte ringa för lov oss nästa lördag? Passar det dig? Ute på ön? Jo, det skulle kanske passa. Det